legends never die. Sven-Erik, först och främst en reaktion. Vi får alltså då onsdag veta hur åklagaren och polisen kommer att kommentera Palmeutredningen. Ja, det är en spännande thriller kan man säga det här. Den här förväntan som kommer på många håll när man har gått ut så tidigt och sagt att då kommer det före midsommar först, men sen då före den 1 juli. Det leder ändå till att man tror att på många håll bland allmänheten och kanske också i media har en förväntan om att det ska bli ett fantastiskt slut i sista kapitlet här. Jag är mer osäker från rättssäkerhetssynpunkt också. Det kan knappast bli någonting annat än ett nedläggningsbeslut. Det är väl ganska uppenbart. Det finns ju inte någon rimlig möjlighet att det skulle leda till ett åtal. Även om det uttrycktes så från början för att öka spänningen. Att det skulle vara ett beslut i åtalsfrågan. Och det är ju korrekt i sig. Men det kan inte bli annat än nedläggningsbeslut. Och då uppkommer ju den här frågan. Kan man i ett nedläggningsbeslut som normalt omfattar grunder som förundersökningen nedläggs med en grund att den misstänkte avlidit eller att preskription inträtt, det finns ju inte här på kartan alls längre. Men om man på något sätt försöker fastställa skuld så ligger ju rättssäkerhetsgarantier i att ingen kan befinnas vara skyldig förrän det finns en lagakraftvunnen dom mot vederbörande. Det räcker alltså inte med en dom i tingsrätt till exempel, utan det måste vara en lagakraftvunnen dom. Och det kan ju det är då inte bli frågan om, utan det blir ju någon form av uttalande i en eller annan form i avskrivningsbeslutet som skulle leda till att det anses uppklarat. Och det känns rättsosäkert tycker jag. Mm. Jag tänker om vi ändå backar bandet till februari här i slutet av februari när åklagaren Christer Petersson gick ut i den här uppmärksammade intervjun och sen också pratade med flera medier. När man ger ett sånt här besked, han sa ju då att inom ett halvår så kommer jag kunna ge besked och hoppas kunna berätta vem som genomförde mordet på Olof Palme. Vad tänker du om det här sättet? Ja, jag blev väldigt förvånad kan jag säga, för att jag tycker om man hade någon lösning som skulle vara väldigt presentabel så borde man bara sagt helt lugnt att jag ser att komma med ett beslut i en eller annan form då och då. Vi är nu i slutfasen och jag säger ingenting fram till dess, utan det är då jag presenterar resultatet av utredningen. Då hade det varit mer neutralt och inte lett till de här spekulationerna. Som jag ser det. Det är min personliga bedömning i varje fall.